tillåta mig att vara lite personlig. Kära Uppsala. Min partner sedan många år. Min flyktiga älskarinna. Du häger inte vid horisonten. Jag gav dig mina bästa år och nu ska jag gå vidare i livet. Det är sorgligt att ta farväl. Tillsammans med dig lärde jag mig att bli vuxen och ansvarstagande. Du gjorde mig till man. Innan vi blev ihop jagade jag rastlöst runt, kom till nya spännande sammanhang. Men efter premiärnattens klimax sa jag hej då och jagade vidare. Så när du och jag möttes trodde jag aldrig att det skulle vara så länge som det har gjort. Men du såg mig. Trodde på mig med mina styrkor och svagheter. Du dömde inte. Du lät mig pröva, misslyckas, försöka igen. Tillsammans med dig, Uppsala, kunde jag växa. Hur ska jag någonsin kunna tacka en mindre återgädda det du gjort för mig? Och så nu det här, att ta avsked just när vi har det som bäst. Jag vet, det är livets gång. Vi lovade aldrig varandra evig trohet. Och nu är det dags att röra på mig ut i världen. Det handlar inte om dig, det handlar om mig. Det är skönt att vi skiljs som vänner utan någon uppslitande bodelning. Även om det svider att jag nu måste ge vårdnaden om vårt gemensamma barn till någon annan. Du var allt vad en ung, hungrig sökare kunde önska. Du är så mycket mer, men om jag ska fånga dig i tre ord så får det bli generositet, kreativitet, livskvalitet. Jag börjar med livskvalitet. Du är skön. Den fuktiga ån som rinner genom dig. De sköna gröna lundarna där jag låtit mig omslutas av din värme och vila i din famn. Du har smak. Du blandar tidlöst nytt med gammalt mode. Du vet att roa glock och lingon en sommarkväll. Och sen planka till Fyrishovs utomhusbad en sommarnatt. Reggae-festivalen som fick debatten att blossa med publiken att komma. Eller var det publiken att blossa och debatten att komma? Katalin med ungersk gulasch och konsert. Det smakfulla och värdiga valborgsmässofirandet. High jazz där alla känner Stockholmspendlarna och en öl innan tåget. Welcome Uppsala och all musik som bara låter sig överröstas av det melodiskt brunstiga flugstavrådet. Alla dina cyklar trampade både av fattig och rik. Som stadens stolthet och labyrint uttrycker det. Guldkedja för några hundra lax men rullar kärringscykel. Det andra ordet, kreativitet. Vi är många som nog häpnat när vi första gången sett den gyllene inskriptionen. Det är stort att tänka fritt, men större att tänka rätt. Vi har trott att det har blivit något misstag, att skribenten råkat blanda ihop följden. Sen har vi tvingats inse att det är vad som avsågs. Och kanske till och med fått smaka på din lite kärva yta. Men sen när vi lärt känna dig har vi blivit överrumplade av den flödande kreativa kraften och utvecklingslustan som pulserat under den. På sina ställen, konservativa ytan. Under mina år har jag sett och delat din förvandling, rent fysiskt. Resecentrum, UKK, Hotel Radisson. En ny stadsdel med mänskliga dimensioner, full av liv. Jag minns knappt det gamla, kalla stationshuset. Där vi huttrade tillsammans i väntan på de inställda förbindelserna till din stroppiga stora syster i söder. Eftersom värmen på denna nya mötesplats slår det mesta hon där borta kan erbjuda. Du har skolat in generationer av landets bondsöner och bonddöttrar med hjälp av lärosätets mystiska ritualer in i offentlighet, tradition och familjebildning. Samtidigt fostrar du fritänkare, bråkstakar, artister. Bredvid OD har vi labyrint. Bredvid en Helge Fossmo även en Else Johansson. Bredvid Tjockstäffe en Veronica Maggio. I kretsen av dina närmaste ingår både ditt eget kärleksbarn, Gottsunda, kontrasternas stadsdel som föder kreativitet, vid sidan om din mer respektabla bordsherre, det världsberömda universitetet. Du har plats för alla och låter ingen titta snett på någon. Entreprenörer, spelare, spelteoretiker och spelutvecklare lever och frodas, sida vid sida, huller och buller. För att inte tala om rikets främsta stadsteater som sprider din ryktbarhet långt utanför stadens och landets gränser.
sista ordet generositet. Jag kommer alltid att bära med mig din generositet och öppenhet som ett exempel. Du är en värld som inte gör skillnad på folk och folk. Alla får plats vid ditt bord. Alla är lika värda i dina ögon. Att sitta på den gröna bussen med bagagepersonal från Arlanda, bredvid överläkare från Akis och internationella utbytesstudenter från Bangladesh. Och människor letandes efter en fristad, om de nu är överliggare från universitetet eller flyktingar. Och känna att man är en del av världen. Att veta att du har civilkurage och säger ifrån mot språkbruk som förminskar människor. Att du inte accepterar den intolerans som sprider sig som ett gift på grund av förenklingar och vi och domtänkande. Du har sett brunskjortor marschera i din trädgård och vet vart det kan barka om man låter dem hållas. Därför ditt imponerande, okuliga engagemang i att stå upp för alla. Och allas rätt att vara de de är, oberoende av bakgrund och erfarenheter. Din strävan att förstå både konflikters och fredens natur. Och att du låter ditt hem bli en fristad för skrivande, tänkande människor som engagerat sig mot orättvisor och därför tvingats på flykt. Därför är du ett exempel för mig. För att du har rak rygg. För att du är i ständig rörelse. Och för att du vet att leva det goda livet. Innan jag går ifrån dig, låt oss göra det mesta av den sista tiden. Låt den bli den oförglömliga fest som jag vet att du älskar att vara värd för. En vetenskaplig undersökning har berättat att det finns 23 sätt att förfalska ett kolläge på. Jag tyvärr inte kunnat pröva på något, så att det har vi kvar att göra. Och det här behöver jag inte säga, men ta emot dem som du kommer att möta framöver på samma sätt som du mött mig. Ge dem unga oprövade, men hungriga och brinnande. Ge dem med idéer och vilja, men utan det fullmatade CV:t. Ge uppstickarna, nytänkarna. Ge dem kärleksfulla. Ge dem glada, ge dem som oegennyttigt bjuder på det de har till de som har mindre. Fortsätt att ge alla dem plats för att livet blir roligare då. Jag kommer alltid att bevara vår tid tillsammans i mitt hjärta. Om jag tröttnar där borta kommer jag kanske tillbaka för en vana. Men vilka vägar livet än kommer att föra mig, jag är din för evigt. Och Gud bevare vårt barn, Stadsteatern.